igår för att det var väldigt skitigt. Och jag bara, jag ska tvätta det ikväll, så att upp ska det. Och klockan är nu 10. Så jag tänker att vid 11 öppnar en sån här cykelverkstad här. Och då ska jag ta min cykel dit och pumpa hjulen. För att idag ska jag premiera min cykel. Jag ska få lite WhatsApp. Jag har haft två stycken så tråkiga veckor. Jag har varit så här, det började med att jag var sjuk i typ 3-4 dagar. Sen så var jag bara så här asutmattad och bara mådde skit rent psykiskt. Så jag bara så här, men nu känner jag ändå att jag är tillbaka på banan. Och det känns skönt. Jag ska göra en väldigt spännande grej idag. Jag ska nämligen till, jag ska ta liksom blodprover. Jag beställde två stycken prover för någon vecka sedan. Det är ett testosteronprov och ett östrogenprov. Så ska jag dit idag och ta proven. Och sen så kommer jag typ få ett sms eller någonting med liksom resultaten. Jag vet inte hur lång tid det kommer ta. Men idag ska vi i alla fall gå dit och ta själva provet. Jag går på hormoner. Östrogentillskott och testosteronblockerande. Och egentligen ska man göra det var tredje månad. Men jag har varit lite sen med det. Och jag tror att jag är inne på månad 5 nu med min behandling. Så att jag måste skicka in det här för att de ska kunna se om jag går liksom på rätt dos. Är mina hormonnivåer liksom i linje med vad de ska vara när man går på den här behandlingen. Då ska jag bara fortsätta på samma dos. Men skulle det vara så att östrogenet är liksom för högt eller för lågt, då får man säga göra om liksom själva doseringen. Och då ska, för nu tar jag så här, 3 pumpar och krämmar in antingen axlarna eller insida lår med den här gelen. Och det kan vara så att man liksom ökar den till kanske 4 eller byter ut själva gelen mot en starkare gel och fortsätter på 3 pumpar. I don't know. Men jag ska skicka in i alla fall resultaten på det här. Här har vi dagens look. Simple, fresh. Min liner blev dock jävligt nice. Det här, ser att det är ett liksom märke. Det håller på att gå bort nu. Men det jag fick under Mello kontaktallergi med ett par skor. Som satt liksom snörade här. Och ja, jag har smort med liksom kortisonkräm och sånt. Nu håller på att gå bort. Men alltså det var verkligen, det klirade sönder. Det var verkligen kaos ett tag. För det var något ämne som jag liksom var lite allergisk mot. Däcken mår skit. Att få ut den här är ett helvete. Nu ska vi se. Solen bedrar ju lite grann för att det är inte jättevarmt. Men nu ska jag komma in i mina vårfeelings här i alla fall. Här är den cykelservicen. Jag hänger verkligen på låset för att de öppnar om 2 minuter tror jag. Det här går inget bra. Klockan är 11.05 och det står liksom här torsdag 11-17. Men det är ingen här. Det är ingen som öppnar. Nej, jag blir tillbaka i källaren med cykeln. Och så får jag lösa det här. Jag tror inte jag hinner idag. Imorgon. Whatever. Det är ändå fett kallt. Så jag tänker att det kanske var lika bra. Jaha, nu är jag lite antiklimaktisk imorgon. Nu vill jag faktiskt ta en taxi och ta mina prover. Hej, jag har en tid bokad 11.45. Ja. Jag fick inte filma där inne, men det gick superbra. Och så, jag har en grej när det kommer till nålar och sånt. Och det är att jag blir så jävla full i skratt. För att jag känner liksom hur nålarna är i mig. Jag bara... Så jag sitter där och bara, medan hon bara, mår du bra, allt bra? Jag bara, ja, det här var väldigt komiskt. Men han tycker jag tror jag får svar i imorgon, sa de. Vad äter du för något? Men det här är så gott. Men jag trodde vi hade sötsursås på kontoret, så nu äter jag liksom torr jävla lunch. Jag har anlänt till kontoret och nu ska vi äta lite lunch. Det här är min så här, American girl. Alltså jag känner aldrig någonsin som Kourtney Kardashian mer än när jag gör det här. Ja, men jag vet, det är verkligen en stämning för dig. Det är helt sjukt, jag älskar det här. Locket på, så. Sen skakar man. Vad fan var det Kourtney Kardashian som munkar? De hade fått hem donuts. Och så tog hon upp den och bara... I can eat this, but how exciting is it to smell it? Oh my god, ja. På
på onsdag nästa vecka så kommer det, jag kommer liksom börja en ny liten serie på min kanal. Och det är det första avsnittet som jag håller på att redigera nu. Och snart ska jag be ha en liten photoshoot. Jag tänkte att jag i den här vloggen skulle svara på lite frågor också som ni har skickat till mig på Insta-story. Det är jättekul att jag har liksom börjat få lite så här musikfrågor och sånt. Bara, när kommer ny musik? Ja, okej, jag ska faktiskt ner från tisdag till torsdag nästa vecka. Så ska jag till Skåne och skriva på... Gud vad det klickas här. Och skriva på en låt som ska släppas i innan sommaren någonstans. Så liksom så här sommarsingen basically ska skrivas, eller ska förhoppningsvis komma till liv nu nästa vecka. Jag har fått några så här spelningar och sånt inbokade och det några av dem är så här lite större spelningar och vi har liksom börjat planera typ hur de ska vara, börja tänka på scenkläder, börja tänka på jag vet inte, jag har en grej för att jag vill göra liksom något kul varje gång jag kör låten, liksom på lite större saker. Det är inte så att så här, varenda gång ska det vara en annan version typ. Men jag, alltså på samma sätt som typ såhär att klänningen var ett såhär element of surprise varje gång, att det var liksom från svart till rött och sen så klädde vi in den i kristaller, så ville jag att såhär, nu när man kör några större performances, jag ska inte säga för mycket, men det kan vara så att det kommer vara någon som kanske är i tv nu framöver. Då vill jag ha en till element of surprise, att man inte ska vara så här, okej, men det här kommer vara exakt som det var i Mello, utan jag vill ha någonting lite kul, lite surprise. Nu ska vi se här, när jag tog mig att provera så sa de att så här, du kommer förmodligen få ditt svar imorgon, men nu har jag fått ett sms av dem. Vänta nu här. Första resultat, check. Slutresultat har jag inte fått den och läkarkommentar har jag inte heller fått den. Så vad betyder det här? Det var spännande. Vad vet jag ens? Vad är bra liksom östrogen-level? Jag har ingen jävla aning. Ja du. Jag har ingen aning. Vadå, kommer det bara så en siffra? Jag vet inte. Vi får googla. Jag ska skicka den här till min doktor på Gender GP. Så får de avgöra. Det är då den doktorn bara... Tänk om de antingen säger på dubbla min dos, de bara, alltså gumman, det här är knappt tagit på dig. Eller om de bara säger, vet du vad, alltså, du har gått på östrogen, överdos. För det här är bara svar på östrogen, men jag ska få ett på testosteronlevel också. Kan du googla... Självklart. Östrogennivå, eller någonting. För nu står det här att det är 322, men jag vet inte vad fuck innebär det. Kan man få veta som en... rimlig nivå, eller? Så här på typ såhär hormone levels HRT. What should hormone level be on HRT? Vi har 322 och där står det 150 till 370. Men jag tar inte 1 milligram, jag tar 2,25. Om 1 milligram är mellan 150 till 370 så borde 2 milligram vara mellan 300 och 700. Whatever it is, 370 gånger 2. Ja, men då har du ju fortfarande bra nivå. Okej, true. Men det är lågt. Kan du söka på hormone levels HRT trans typ? Nej. Kommer jag ligga lågt? Åh nej. For transgender women. Vad betyder det? Nej, men det betyder bara att de måste öka med dos. Ja. Du dömer. Så det ska vara 367 till 734. Varför är det så fucking specifika siffror? Ja, jag fattar inte. Conclusion, vi tror att du ligger lite lågt. Conclusion, jag tror också det. Men conclusion är, skicka in det här till doktorn så får jag svara där. Så bra på det här, de vet. Gud, är det nu jag kommer behöva dubbla min dos och det är då jag kommer fucka ur mentally? Oh my god. För jag har inte kört av så jättemycket mentalt. Tänk om det är mina tits växer lite grann. Tänk om de ökar min dos som fan. Och du kommer bara, hej då. Det kan ju vara så att jag säger gått in i det långsamt och därför kommer det inte komma som en smäll av att vi maxar sönder dosen och sen från ingenstans så går det. Det är sant, så att du bara har liksom gjort en... Det här sättet var ett otroligt sätt helt enkelt. Nu ska jag in till Helena, min sångpedagog, och ha en sånglektion. Det känns som att, alltså, när man går in i refrängen så känns det väldigt starkt och sen så känns det som att det blir lite... Testing, 1, 2. Kan du säga det? Helene har gått hem. Det brukar göra så att jag brukar ta hennes sista tid och sen stannar jag kvar och sjunger typ vad jag vill i en timme. Övar och så. Får lite mer mikrofonvana. Så att
Låt oss. Hej, välkommen till min konsert. And you can make a heart feel something that you won't. Funny all the broken one, but I'm the only one who needed saving. I heard you coming at a quarter to three. Nu är dags att be sig. Klockan är typ 8. Jag är hungrig. Jag håller på och lagar lite mat. Vi ska steka bort vätskan av champinjoner och göra någon slags så här, champignon- och grönsaksgryta med couscous, tänker jag. Ja, enkelt och gott. Klockan är för mycket för att hålla på med något annat. Jag tänker att medan det här gör sitt så ska jag svara på en till fråga. Vill du vara med i Melodifestivalen igen? Och alltså 110%. Jag har älskat varenda sekund av det här och får jag chansen så kommer jag lätt vara med 2023. Vi får verkligen se. För jag har ingen liksom låt än som jag skulle kunna skicka in. Jag ska dock på lite så här låtskrivar-camps och sånt i sommar. Det är liksom bara en massa låtskrivare och artister typ bara sätter sig ihop och bara skapar musik. Så vi får se vad det liksom kommer upp för låtar under året. För att de ska skickas in någon gång ja, men under sommaren, efter sommaren. Sen så väljs liksom artisterna ut fram till typ november. Det är då allt liksom satt. Hur känner du för operationerna i september? Vad har du för tankar? Jag kommer göra min första. Jag tror att det kommer vara min första. Det kan ske någonting innan, men vi tar det när det kommer i så fall. Men mina bröst kommer jag nog göra i september. Och jag pratar mer om det här i min och Beas podd. Vårt senaste avsnitt som heter Bröst. Nu ska vi se här hur mår de som. Jag är lite nervös, ja. För att det är ändå en permanent grej och det är liksom ja, men permanent, man kan ju alltid ta ut dem, men det är fortfarande ett ingrepp. Det är väl inte mer än logiskt att vara lite nervös inför en operation, känner jag. Och så egentligen jag är bara typ rädd för om det skulle vara så att resultatet liksom inte blir exakt som jag typ hade tänkt mig. Den tanken stressar mig lite grann och ja, men hela rehabiliteringsprocessen också lite grann, men jag tror att jag gör upp det större i mitt huvud än vad det faktiskt är. För rehabiliteringen är inte så där jätteextrem. Alltså det är så här, om man gör typ fettsugningar och BBLs och sånt shit, då kommer man ju inte sitta och det tar så jävla lång tid att det läker och allt sånt här. That's a whole different story. Bröst går, det är inte liksom lika kaosrehabilitering. Och jag känner mig liksom väldigt så här, säker i kirurgen jag har valt. För jag har en annan vän som har gjort sina bröst hos honom och de är amazing. Jag vet inte, jag är mer liksom taggad på att faktiskt göra operationen än jag är nervös över rehabiliteringen och vad händer om. Förstår ni? Lite sriracha där på här, sesamfrön och en liten gryta med allt möjligt. Okej, hörni, det är dags att säga hej då för den här gången. Jag har fortfarande inte fått båda två provsvaren. Jag har fått mitt östrogenresultat ju, men inte testosteronnivåerna. Så efter att jag har fått båda två så ska jag skicka dem till Gender GP därifrån jag får mina hormoner. Och utifrån de resultaten så ska vi då bedöma om jag ska ja men, gå upp i doseringen eller inte. Eller gå ner för den delen. Jag vet inte om jag tror inte att jag har för höga värden. Jag tror tvärt emot att jag liksom. Jag tror att jag ligger liksom i den nedre kanten av bra värden. Och jag tror att vi kommer pusha upp dem lite grann. Om jag får gissa utifrån en snabb googling tidigare idag. Jag håller er uppdaterade i typ nästa vlogg eller någonting. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här vloggen. Gud, jag ser verkligen ut som hej. Och lite smoky eye, hej. Tack för att ni har kollat på den här vloggen. Vi syns igen i nästa. Glöm inte bort att ge den tummen upp, lämna en kommentar och tryck på prenumerera. Så blir jag superglad. Puss och kram. Stay flawless. I love you.